Ibland är elitidrotten väldigt grym. Det fick Boys och alla som följer Boys uppleva den här eftermiddagen mot Guys. Matchen slutade 1-1. Bois tog ledningen med 1-0 genom Sadat Karim. Och så kvitterade Guys i 90 minuten och Karim fick ett jätteläge att avgöra i 93. Marianne Svab. Det här var definitivt två förlorade poäng för Boys. Absolut och med de två förlorade förra hemmamatchen också när man missade en straff mot Halmstad så är det så att en nykomling kanske inte har råd att skänka bort och vara så givmild. I, som sagt, var liksom, speciellt här på hemmaplan. Jag imponerades av ett antal spelare. Jag vet inte om vi ska gå igenom dem en och en, men det är omöjligt att inte börja med att nämna Edafe Egbedi. Jag pratade med honom inför matchen och han var ju nästan de desperat på att han skulle få göra mål. Han ville det så gärna. Och han var så bra i matchen! Och han gjorde ju allt rätt och hade sådana chanser, men så fick han inte in bollen. Ja, men det är ju det som är lite grann som jag pratade med tränaren Agisoppi efteråt. De boys ser ju helt annorlunda ut nu när vi var här i premiären och såg ett ganska valpigt boys mot Falkenberg och man kände, oj, det här behöver verkligen mer tid för att få. Men jag tycker man har en bra grund att stå på och nu så är det de här detaljerna man behöver slipa på. Bland annat när man rundar en målvakt, att inte gå på kraft utan kanske bara lägga den på mål. Det finns ju spelare, ja de, de spelarna, både för, inom, inom alla lagidrotter, de här stora spelarna som säger alltså, att det behöver ju inte, det, det viktiga är att pricka mål, vilken sport är alltså, det så stor. Jag, jag tror att, jag tycker ändå någonstans att chanserna har är så pass öppna så att någon av dem borde ha ansatt. Och när man inte gör det då. Ja men då fanns ju, vi satt ju och pratade om det där uppe. Ja, man kan ju ge sig äh, fasiken på att guys kommer ju få en chans. Och det fick man ju också va. Och, och därmed så tycker jag liksom, jag förstår att boysarna grämmer sig men jag tycker man kan av sig själva också skylla lite grann med att man Uh, sla, är, är inte, har inte utvecklat de här detaljerna, har inte kommit fatt med det här med till exempel att uh, uh, i avgörande lägen. Nu kan man ju säga så att de gjorde fem mot Gävle, absolut. Och där var man kanske inte spelmässigt där väldigt bra som man var idag. Men att boys, det här med att vara bra varannan match, alltså liksom effektiva varannan match. Jag tror man ska försöka undvika det. Samtidigt är det ju väldigt lätt att känna med en spelare oavsett lag. När man, för det är ju inte så att Edafek Bedi inte vill göra mål. Han vill ju inget heller som sagt. Och Att se honom gå efter matchen och, och känna sig som Judas eller vad man nu ska ta till för... Äh, men Jag vet inte. Äh, han var ju... Han blev han var ju... Lite knäckt. Alltså, ja det knäckt. Var han var ju knäckt och så. Och där har ju... Liksom, det tog ju... Agimsoppi, tränaren, och hand om honom direkt efter. Liksom och försökte liksom att, för att Man ska inte glömma det och det pratade vi om innan. Innan dess har ju Egbedi varit inblandad i en väldigt stor del av den boys-offensiven som jag tyckte fungerade. Spelmässigt jättebra så alltså, där fanns en variation. Många var inblandade i det hela, bland annat, och inte bara Ekbede då utan det var ju första halvlek speciellt eh, Adnalic, Monday Samuel som är också är en sån här ibland en gåta. Och man tror kanske lite grann, är det någonting som han har med sig i bagaget in här? Det här att han har blivit så pass programmerad att han måste måste så fort man har blivit av med bollen, att han måste hemåt eller innan ens man har avslutat anfallet, nu måste jag tänka hemåt. För att han måste ju bli, och det är jag helt överens med tränaren också, vi pratar om det, Monty Samuel, har ju sina förtjänster faktiskt i offensiven. Kan han då bli ett hot, tydligare hot så kan BoIS offensiv utvecklas ännu mer. Vi har Bar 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 Atayic. Barudin Atajic som jag var väldigt imponerad av idag. Han, om jag förstod du pratade med honom så var han ju inte fatt riktigt med, under försäsongen fysiskt. Och han var gått på en skada alldeles innan premiären, ett par veckor innan. Så det är väl nu först egentligen som man kan göra sig själv rättvisa och dessutom Gör han den nu på en position som inte han ska vi säga, på en ytterplats? För, precis, va? och där är ytterligare en sån här pusselbit som eh, jag tror Agim Soppin är ganska nöjd med, för nu har man en grupp av spelare som jag tycker ändå förhållandevis för en nykomling i Superettan så har de faktiskt en bred trupp eh, där det finns många som kan gå in och göra jobbet i Superettan. Dessutom, ja, man har ju kastat bort en del poäng nu. Här. Har en eh, nykomling råd med det. Det återstår att se i slutändan, men som det ser ut nu så, har man dess, så, så, så finns det en annan aspekt på det hela och det är att det finns ju en del räddningsplankor i det här. Både Frey och Värnamo och till viss del Gävle. Eh, är ju så, liksom, där har man ju redan har man fem, sex poäng upp till Goermo. Men som sagt man får ju sluta kasta bort de här poängen. Speciellt här på hemmaplan. Jag ska nog förtydliga mig själv, så alltså att ingen misstolkar när jag säger Judas. Jag tror att det var själva känslan ja. hos honom att det var han som hade gjort att Boys inte tog en trea. Han var givetvis ingen Judas i den bokstavliga bemärkelsen. Men du pratar om det att man har poäng till god de här lagen under. Jag, jag upplever nog ändå så att Boys är långt bättre än de här lagen också. Kan man börja göra målen så är man ett lag för över halvan snarare i, i mina ögon sett. Ja men de har, jag, jag, tror att det, det, jag tror inte de är speciellt oroliga och stressade över situationen just för att man har en spelmässig grund att stå på. Det ser bra ut, även defensivt. Målet idag det är ett sånt mål som inte man kan försvara sig. Det gör geis bra. Sen kan man ju som sagt vara liksom önska mer framåt i övrigt, men då gjorde man ju fem i förra matchen. Och, och Det kan man ju inte begära att de ska göra varje match. Men det finns ju potentiella matchvinnare också. Vi har ju Sadat Karim, eller Karim Sadat. En dag ska vi reda ut det här. En dag, ja. En dag. Men det är ju till och med oklart när man frågar honom. Vilket Hemma i Ghana säger man... Karim Sadat. Just det. Men det gick bra med Sadat Karim ändå enligt honom. Ja, vi ska komma. Han har ju gjort som sagt var, eh, gjorde väl 19 i division 1 i fjol? Ja, jag vill minnas att han gjorde 19 och eh, slutade 3 i skytteligan där. Och nu är han uppe i 8 på de här eh, inledande tredjedelen av serien. Så att, eh, de har nu det frågan lite grann kring hans status, i, men idag eh, Glunkades det lite grann omkring här att Boys håller på och förhandlar så Sadat Karim. Ta det för vad det är, men att det håller på... Och det gör det ju alldeles säkert att man vill förlänga eh, kontraktet. Och sen så finns det väl... Ja, ja det, det tar jag för givet. Jag tänkte att det var andra klubbar som de förhandlade med. Nej, nej eh, utan att det är boys som försöker få till en förlängning. Det är det det handlar om. För det är en klassanfallare, det, det måste vi säga. Han hade två jättelägen i första halvlek. Och det var inga fel på avsluten. Monday Samuel chippade upp en boll snyggt som Sadat Karim mötte med huvudet. Det var inget jättelätt läge. Bollen i en vacker båge och landade i ribban. Och sen det skottet han tar från utsidan av straffområdet med vänstern som han inte använder när han trycker på för fullt och som knorrar sig ner mot bortre stolpen. Och det är bara att applådera. Målvakten i guys som lyckas rädda. Det är ju en av seriens bästa anfallare, det har jag ju redan visat här nu och det måste kännas oerhört skönt återigen för en nykomling och dess tränare att ha ett sånt kort i fickan och veta. Det är inte bara det att han gör mål, han är väldigt involverad i spelet överhuvudtaget. Rör sig över stora ytor, kan hålla undan så att laget kan flytta upp det här spelet och vinna boll. Idag vann ju BoIS väldigt mycket boll på offensiv planhalva för att pressspelet var synkat. Det var kanske den biten också som var jag var mest imponerad av idag, att man vann tillbaka bollen så pass högt upp och så pass snabbt när man blev av med det som att man kunde fortsätta. i princip. Från i princip, frånsett de första 5-10 minuterna, var ganska jämn match, så var detta ju Boys match. Visst var det så. Boys hade ett, som du nämnde, presspel och man jobbade stenhårt dessutom och vann tillbaka andra bollar och Vi ska alldeles strax runda av det här. Jag vill bara nämna några ord också om Monday Samuels par häst vid sidan om honom, Igor Arsenievich De två tillsammans som de sittande mittfältarna. Jättejobb. de de var briljanta båda två. Jag tror han, har hit, han, är, han är rätt så nöjd, tror jag, Agum Soppe, att han har hittat den här konstellationen. Det här kan ju bara bli bättre, det här samarbetet, och de har ju hittat sina roller eh, perfekt. Igor, som är lite mer tillbakadragne, och Monde som då ska bli, ha lite mer boll och ha lite mer ansvar för det offensiva spelet. Och det är just där tror jag man ska jobba individuellt med honom nu så att han slipa bort lite grann av det här defensiva tänket. Tror jag. Det är faktiskt, jag menar verkligen det är så liksom att för då, kan, då det måste, han måste bli ett tydligare hot i de här ytorna framför motståndarnas backlinje och då tror jag att du kan få en utväxling, ännu större utväxling på de spelarna runt omkring med Nali, Bedi, Sadat och de här. Så att jag tycker boys är på rätt väg trots den här missade poängen idag. Det tycker jag får bli de sista orden. Ett ett alltså mellan Boys och guys. här på Landskrona IP.